Och nu tycker jag att vi ska samlas kring din konstnärlighet. Jag pratade med dig i morse om en låt som du har spelat in. Du menar min djupdykning i svensk folk... Lår. Lår. Ja. Lår. Ja. Folklår, ja. Nej, men ni får gärna, i så fall får ni kompa mig lite med ljud. Och gärna illustrera lite vart eftersom. Ja. Men då får ni liksom... Se om man lite. Och om det skulle komma en friare till mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får han komma in på kammaren till mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om han skulle komma in på kammaren till mig som jag tror att han gör, han har gjort så en gång förr, så inte får han komma under skjorten på mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om han skulle komma under skjorten på mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får han ta på kuss i murran på mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om han skulle ta på kuss i murran på mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får han sticka storskelavan i mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om han skulle sticka storskelavan i mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får han göra några flickebarn med mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om han skulle göra ett flickebarn med mig som jag tror att han gör, för han har gjort så en gång förr, så inte får hon bli någon 25-årig tjej. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Men om det skulle bli en 25-årig tjej som jag tror att det blir, för det har blivit så en gång förr, så inte ska hon heta Kåta Maja efter mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Hey. Oj! Den är gullig. Ja, den är gullig. Glad sommar!